Tänk om du var hundvalp och jag en vuxen hund. Kom, sätt dig här. Så låtsas vi en stund. Tänk om vi var valar i en vidsträckt ocean. Simma ryggsim, göra volter, dyka, hoppa, stänka. Ingen skulle ropa, nu har du badat klart. Visst vore det väl härligt och ganska underbart. Tänk om vi var skräcködlor. Med horn och långa svansar. Med jättevassa tänder. Och hud som stenhårt pansar. Tyrannosaurus rex. Jag skulle visa dig hur dinosaurieungar kläcks. Vill du prova? Knacka. Ja, tänk om du var jag. Och tänk om jag var du. Du skulle viska i mitt öra. Det är dags att sova nu. Du.